Jag heter Thomas Millroth. Har skrivit en bok för några år sedan om Bengt Orup. Gjort utställningar med Bengt Orup och är dessutom på ett alldeles märkligt inskränkt sätt intresserad av konstruktiv konst. Och så det som jag har varit i hela mitt liv. Och idag skulle jag prata om en alldeles speciell period i Bengt Orups konstnärskap. Och det har ju då rubricerats PROCK. PROCC. Det kan ju förefalla lite märkligt. Och jag ska försöka nysta lite i det. Och det är ett uttryck som Bengt Orup kom på runt 1988 enligt honom själv. Och det betyder production, concret, konstruktiv. En lite haltande franska, men det gör ingenting. Det är PROCC. Och det innehåller en rad olika, ska vi säga då, påståenden. För det första så finns ju i den konstruktiva konsten, den föremålslösa konsten, en vilja att skapa ett verk som är befriat från historiska, samtida, religiösa och andra påhäng, mönster, sammanhang. Man vill att konstverket ska kunna verka som en närmast andlig storhet direkt. Och inte behöva förklaras med andra omständigheter. Därför var i alla fall det ideala för en konstruktiv eller konkret föremålslös konstnär att göra ett verk utan titel. Där själva verket i sig talade. Nu har man ju förbrutit sig lite grann mot det här. Men alltså till exempel en Olle Bertling, vore det en katastrof om man uppfattar hans blå färg som himmel. Så fort man säger himmel, då är verket förstört. Då ser man bara himmel. Och Bengt Orup ville ju hela sin verksamhet skapa en sån föremålslös värld. Hans treenighet, ska vi säga, det var konkret konst, konstruktiv konst och suprematistisk konst. Särskilt mot slutet, alltså under 80-talet och framåt, så intresseras han sig mycket för Kazimir Maljevic, hans föremålslösa värld. Maljevic som ju i den tidens utopiska anda i kombination med en slags andlighet tänkte sig att hans bildkonst skulle då vara någonting som ledde fram till en ny dimension i det nya sovjetsamhälle som byggdes upp. Så stark var hans tro på bildkonsten och den föremålslösa konsten. Och Bengt Orup kallade sina verk PROCK i slutet på 80-talet därför att han. Och det finns flera skäl till det. Och ett är säkert att han i början på, alltså slutet på 70-talet, kom i kontakt med en fransk-svensk konstnär som heter Torsten Riddell. Torsten var ju då starkt förankrad i den mycket aktiva franska konkreta scenen som utspelade sig kring galleri som heter Galleri Trant i Paris. Och det här var viktigt därför att under 70-talet och 80-talet så var ju inte det precis den konkreta, konstruktiva, föremålslösa konsten som var i fokus i världen. Men den levde ändå i ett, som man idag skulle kalla, starkt internationellt nätverk.
Och det är naturligt för den här konsten, för den är inte bara föremålslös utan den är också gränslös. Det vill säga, man kan lika gärna sitta i Hörby som i Paris som i New York och göra betydande konstruktiv konst. Eller i Helsingborg, där ju Bengt-Olof bodde. Och Torsten Rydell hade intresserat sig för Bengt-Olofs verk på grund av ett tema som jag strax ska återkomma till, det är linjen.